Glad tredje advent hörni, och välkomna tillbaka till mitt kök tillsammans med mig och Camilla Hamid. Och idag ska vi baka en uppfinning av Oliver som är en lussebullekladdkaka med kladdkaka, lussebulledeg och en massa annat gott. Mm. Idag så ska vi alltså återskapa en uppfinning som Oliver har ritat ner på ett papper till mig och Camilla för flera veckor sedan. Oliver, ska du berätta lite om den eller? Jag tycker det är så fantastiskt att du liksom kom på en egen bakelse. Hej hej. Oh my god! The ritning. Den är jättebra. Right. Enkelt form. Runt. Botten. Lussebulledeg. Mellan. Kladdkakesmet. Toppen, vad sa du då? Choklad. Marabou. Och så lite strössel som är fint. Jättefin idé. Det blir liksom som en jultårta. Nej, det var fel tolkning. Oj, jag får kränkans kreativa anda. Du har ju döpt den här till lussebullekladdkaka. Är det för långt ord eller? Jag tycker det är jättebra. Lussebullekladdkaka toppad med marabou och julströssel. Otroligt. Det här ska vi uppskapa. Bra jobbat. Idag. Du kan ju bara ta över efter mig. Bra Camilla, så vi går nu. Hej då. Tack. Vi ska börja med själva kladdkakan. Även om inte den är underst så behöver den tid på sig att stelna. För vi kommer inte att grädda de här i ett och samma liksom just det. Svep. Utan Nej. Vi gör först ett lager i taget och sen sätter vi ihop. Annars blir det en lussekladdsoppa. Ja, och det vill vi inte. Ja, nu, och jag känner mig jättemån om att få Oliver att faktiskt känna så här. Tack för att du införlivade min idé. Ja, vi har sån press på oss nu Camilla. Men vi börjar med att göra själva kladdkakelaget. Så jag skulle vilja att du smälter smör i en kastrull. Ja. Och sen ska jag ha ner resten av ingredienserna till kladdkaka. För så här, många tror att det är svårt att få en kladdig kladdkaka. Men det är inte det. Det är jätteenkelt och det enda du behöver tänka på är att inte vispa för mycket. Smält smör, blanda ihop allting, klart. Så har vi så här ägg och mjöl och socker, farinsocker och alltihopa förutom smöret. Och sen har vi i smöret i bunken sen. I vanliga kladdkakor har man bara strösocker, okej? Okay? Det är nice, det är trevligt, helt okej. Okay. I min kladdkaka har jag också lite farinsocker. Det här är kolasmak. Det luktar bajs, men det är jag bara, det luktar inte bajs. Jättegott, alltså så. Men när det blir liksom i smeten så får den en jättefin kolasmak till kladdkakan. Och det är juligt. Och det är också så här, den här bidrar också till att kladdkakan blir så här lite seg. Så att det inte bara blir så här, men gud. Lifehack. Och nu ska vi bara i resten av ingredienserna. Mm. By the way, får jag roasta dig on cam? Ja. Antonija har köpt vanilinsocker. Trots att jag väldigt nyligen berättade att vanilin härstammar från bäveranus. Vänta, var det det du öppnade? Var det en ny förpackning? Ja, det var en ny förpackning. Men det var min assistent. Ah. Så skyller på henne. Jag skyller på henne. För jag vet att du sa förra året att det ska vara riktigt vaniljsocker. Har du riktig vanilj? Ja, det har jag. För det är så synd att behöva äta bäverrumpa. Kolla! Perfekt. Hello. It's me. Ain't no bever ass in my kitchen. Jättevitt, inga svarta prickar. Okej. Okay. Det här är nästan lite grått. Det är för att det innehåller så mycket vanilj. Mm. Mycket svarta prickar. Det luktar också. Ja men exakt, det andra luktar bara rumpa. Bäver rumpa. Alla ingredienser förutom smöret ligger här. Det där har smält, så nu gör vi så här. Det är bara hälla ner det. Och så ska vi även om det är varmt. Ja, kör hårt. Det viktigaste som du märker här nu, så ligger inte äggen på ytan. För hade de gjort det när du hällde på det varma smöret, då hade det blivit omelett. Vi vill inte ha omelett. Oj, vad smart. Ja, visst. Men det här fattar man ju inte när man inte Camilla Hamid. Och så rör man ihop precis tills det går ihop till en jämn smet. Man använder vispen inte för att vispa, utan bara för att det är en bra grej att separera ingredienser med. Så att det inte blir massa klumpar. Så man behöver en köksassistent. Kolla här nu. Oj, får jag lukta? Åh, får jag smaka? Ja, det får du. Vad trevligt! Oh my god! Okej, det är så här chokladfontän du ska fånga. Alltså det här är jävligt nice. Var det gott? Okej, vad skönt. Jag trodde, en sekund trodde jag att du skulle säga att det var äckligast du har ätit. Lyssna här.
Du gillar socker. Ja, oh, för mycket. Mm. Men det är gott. Alltså jag skulle kunna göra så här. Mm. Ja, men varsågod. Skit i videon. Ja, verkligen. Vi lägger den där, för det ska vi använda snart igen. Så. Nu ska vi hälla upp smeten i den här formen. Mm. Och det här, lifehack nummer 2. Man lägger bakplåtspapper på insidan. Just det, och klipper runt. Ja, det för lärde då du mig. Kan man göra så här. Att när den här kladdkakan är senat, då tar vi ur den. Och sen gör vi lussebullebotten i den här. Och sen monterar vi tårtan i den här formen så att den blir så här rak och fin. Och sen kan vi bara klicka ur den och lägga på ett fint fat. Annars fastnar ju den i formen. Jag fattar inte, men vi är så exakt som du sa. Ja, bra. Det är det yes! Viktigaste. Så lägger vi. Formen in i ugnen, 175 grader, över- och undervärme i ungefär 25 minuter. Men tidsangivelsen i ett recept är bara liksom en rekommendation, ingenting som man behöver följa till punkt och pricka. Mm. Man vet att den är klar, men är gräddad i kanten och wobblig i mitten. Mm. Och så är det bra att ha en extra person i köket som ser till att alla skålar blir diskade. Va? Okej, skjuts in i ugnen. Gänget, jag behövde hoppa av inspelningen en snabbis och bli sminkad där inför ett julbord som jag ska på. Det här är typiskt mig och Camilla. Så över till dig Camilla i köket! Tjo! Tack Antonia, över till lussebullsbaket. Det vi nu ska göra är att lösa upp jästen i mjölk och låta det lösas upp innan vi har i resten av ingredienserna till lussebulledegen i Olivers fantastiska jultårta. Nu ska jag i saffran, smör, vaniljsocker, ägg och strösocker. Och sen typ hälften av mjölet. Vi ska egentligen få ett jättetunt lager lussebullekaka liksom. Så det ska inte vara så himla mycket deg. Så den här degen kommer bli pytteliten. Nu har jag fått en superfin deg och den här degen ska jag trycka ner i samma form som jag bakade kladdkakan i. Alltså den här. Så jag satt i nytt bakplåtspapper, kladdkakan står i kylen och ska bara trycka ut degen i den här formen. Och sen ska den få jäsa en liten stund i ugnen på 40 grader, typ en halvtimme innan vi bakar den. Oh my goodness! Ser du vad fint den är? Gick du på alltså hur ser jag ut då? Det ser ut som att du har varit på sjukhuset. Jättefin ögonskugga. Oh, kan du fixa lite mer också? Men jag syftade på tejpen. Jag syftade inte på din smink. Jag syftade inte på din smink. Han tog fint. Var det här liksom ögonmått? Ja. Oh my god, det här är botten, ser du Oliver? Mm. Så det här ska bli fluffigt och nice. Du är så himla skeptisk. Nej, det var inte skeptiskt. Han har precis vaknat. Okej, okay, hörni, jag kommer tillbaka snart. Lycka till. Vad ska jag äta? Under tiden kan vi göra mjölkchokladglasyr. Ja, den ska svälla. Och den, det här är ändå Olivers tårta, så jag tänkte att han ska få göra tippen of the iceberg, eller the pricken ever eat. Vad är det? Du ska få göra mjölkchokladglasyren. Ska du säga hur jag gör det? Ja, du finhackar den. Finhackar. Och under tiden så värmer jag på grädden, för det här kommer bli en ganache. Görs på två ingredienser, finhackad choklad och vispgrädde som man värmer upp. Och man måste dra bort den från värmen precis, kolla snart. Den har blivit så här runt hela. Och så häller man det här på. Då tar man samma kastrull som man smälte i, eller värmde upp grädden i. Lägger vatten, sen ställer man skålen över den. Nu ska den gräddas mitt i ugnen på 200 grader. Sen när den har fått en fin färg, då ska vi bara sätta ihop allt och få avnjuta den här juliga hanttårtan.
Alltså vad är det här för kaka? Olivers lussebullekladdkaka är färdig. Alltså det här är ett mästerverk som inte finns, som han har ritat på papper och som vi har tagit fram. Oh my goodness. Det tycker jag är så roligt. Han kom liksom på en idé bara från i huvudet och så bara gör vi den på riktigt. Otroligt. Ska vi provsmaka? Vi ska skära upp en tårtbit. Kom lite närmare här. Varmt välkommen in i kniven. Åh gud, jag är typ nervös. Alltså den är liksom hög. Ett lager lussebulle, ett lager kladdkaka och sen mjölkchoklad. Herregud alltså. Oh my god. På med den. Alltså oh vad trävligt. Ser ni det här eller? Oj vad kladdigt. Och det är marabou emellan. Det här är typ too much. I cannot handle. Oliver kom, vi måste smaka på det här. Oliver på riktigt, när du sa det här jag var så här, det kanske blir nice. Men alltså. Det är nice va? Din lussebullekladdkaka för första gången. Herregud. Mm. Mm. Bra skit. Du har inte så pjåkig du. Wow. Jag tänker jag en kanelbulle bort dig. Mm. Jag kommer tillbaka kladdkaka. Wow. Mm. Men alltså, snälla kan vi bara visa insidan. Som ni kan se har vi fullt upp här. Och jag skulle nog säga så här. Sluta inte drömma. Oj, Oliver, ja, Oliver hade en vision och Camilla bara tog fram den. Helt otroligt. Vi ses nästa söndag 07:00. Tack för idag. Ha så bra. Puss och kram. Hej. Det här var det sjukaste. Hörrni, ni här bak, ni måste smaka.